I den här genomgången ska vi göra uppgiften. Då ska vi derivera och nu när vi deriverar så behöver vi ha koll på det här med roten och x. Det kan vi skriva som x upphöjt till 0,5. Så vi har koll på det. A-uppgiften, då ska vi derivera. Vi har y är lika med x upphöjt till 1,5. När vi deriverar, vi har ju i formelbladet deriveringsregler för polynom. Och de kommer vi utnyttja nu. Det är den här första. Så den ska vi utnyttja. Och då så har vi att vi tar, när vi skriver derivatan, då skriver vi med en apostrof sådär. F' säger man. 1,5 hoppar ner. X upphöjt till 1,5 minus 1. Det vill säga det här kan vi skriva som 1,5 x upphöjt till 0,5. Och som jag sa, x upphöjt till 0,5 kan vi skriva om som roten nu, det vill säga 1,5. Gånger roten ur x. Så det är viktigt att ha koll på att vi kan skriva om den där x uppe till 0,5 som roten ur. I b-uppgiften då har vi y är lika med 4x uppe till minus 1,5. Vi använder potensreglerna eller deriveringsreglerna. Minus 1,5 hoppar ner. Gånger x upphöjt till minus 1,5 minus 1, det vill säga 4 gånger minus 1,5, det är ju minus 6. X upphöjt till minus 2,5 får vi den till. Och där kan vi inte skriva om det på något vis med roten ur, utan där får vi ha det kvar som det ser ut.